Hej och välkomna till juni månads Reliving My Fishing Diaries. Idag har jag tagit er med till en damm där vi fiskade för första gången den 17 juni 1985. Idag är det den 17 juni 2020. Så det är alltså exakt på dagen 35 år sedan vi var här och fiskade för första gången. Den gången var det lite annorlunda, för då bara året innan eller något sånt så hade man öppnat upp dammen. Den här hade varit otillgänglig i många år. Med massor med buskar och träd runt om och lite träskigt så man kom inte nära vattnet. Men där 83-84 någonting så bestämde man sig för att bygga en väg, och vägen skulle gå genom en del av dammen. Då byggde man en stor vall för att hindra vattnet från att rinna ut på vägen. Och vägen hör ni här kanske bakom att bilarna kör förbi alldeles bakom ryggen på mig. Men när man hade byggt den vallen så var den ju helt öppen. Det var inga växter eller något sånt, lite gräs var där på den. Så då kunde man ju fiska längs hela kanten här. Då i början var det otroligt bra fiske. Här var otroligt mycket gädda i dammen. Och gäddorna åt upp mycket av småfisken, så det var inte så mycket småfisk som störde en när man satt och mäta. Sen fanns det stora sutare, stora rudor, och det hade vi hört talas om, så vi körde hit och testade på. Dammen jag sitter i, vi kan kalla denna dammen för damm Y. Damm X var jag i förra månaden. Men det är återigen en liten damm, och det som hände då på 80-talet det var att när ryktet spred sig om att det var gott om sutare och ruda här och gädda, så strömmade hit folk, och en hel del av de människorna tog med sig all fisk de kunde få med sig och tog hem dem. Jag hörde till och med rykten om att man sålde gäddorna, men det vet jag inte om det är sant. Men man fiskade upp väldigt mycket gädda, man fiskade upp väldigt mycket stor sutare och stor ruda. Och det påverkar ju beståndet i en sån här liten damm. Så därför vill jag undvika det idag. De som ser vad det är, de ser vad det är. Grattis! Åk hit och testa om ni inte har gjort det innan. Sen kanske jag inte får något och då är det inte så attraktivt. Men skulle jag nu ha bra fiske här ikväll så kanske fler hittar vägen hit och tänker där vill vi fiska, för där är det gott om fisk. Men här var det då 17 juni 1985. Vi kom hit, vi visste inte så särskilt mycket. Och enligt mina anteckningar då, jag har fått skriva upp lite här, så fick jag den första sutan 21:45. Så det är några timmar tills dess. Klockan är strax 7:30, så 7:30, 7:30, 9:30, så om 3 timmar. Det kanske inte börjar hända något från då, men man vet ju aldrig. Det gäller alltid att vara ute i god tid så man hinner få i ordning grejerna innan själva den väntade huggperioden kommer. Men som sagt, jag tror inte jag har varit här sedan 1986. Så att det är ganska länge sedan jag var här. För det som hände det var att folk tog bort gäddorna, småfisken ökade, så det var en pina av fiskar, för småfisken tog majs och maggot hela tiden. Antalet stora sutar och rudor minskade för att folk hade tagit hem dem, så att fisket blev betydligt sämre, så de blev ganska ointressant efter ett tag. Jag har hört att det ska ha repat sig lite grann. Och jag hoppas på det idag, att jag ska få någon fisk här. Så 21:45 fick jag första sutan, 2,7 vägde den. 22:05 fick jag en ruda sen, som då blev mitt personliga rekord på den tiden på 1275 gram. Det var en gigantisk ruda för mig på den tiden, som jag hade bara fått såna här små dammrudor liksom. Så det där var välkommet. Och sen 22:20, bara en kvart senare cirka, så fick jag en sutar på 3540 gram, som då blev nytt personligt rekord på sutar. Det är fortfarande den längsta sutar jag har fått. 62 cm lång var den. Sen på morgonen fick vi ytterligare sutar och rudor, så att vi hade ett riktigt lyckat fiske den gången. Och här är några bilder här på mina fiskar där. Sutaren på 3540 och där är även rudan som jag fick på morgonen sen. En ruda på 1305 gram. Så det där var personliga rekord som stod sig ganska länge sen. Och för att visa lite grann hur fantastiskt bra fisket var på den tiden, så
här är från en annan natt vi var här. Vi satt ofta och fiskade, körde hit på natten eller kvällen, fiskade igenom natten. Jag vet inte om vi slumrar lite grann på vallen här. Så fiskar vi morgonen då. Jag kommer inte ihåg, jag har 18 rudor på denna bilden eller något sånt som syns här. Och det var skörden den natten. Ganska kul fiske. 1985 hade jag aldrig hört talas om starlights, sådana lystoppar man sätter på flötet. Jag vet inte ens om de hade kommit till Sverige på den tiden. Utan för att se flötet på natten så tog vi sådana här remsor med reflextyg som sitter på till exempel galonbyxor och sånt. Så tog vi en bit sånt, klistrade på det ett varv runt flötestoppen. Och sen satt vi på land och lös med ficklampa ut på flötet för att se det. Det funkade bra. Men det var ju lite jobbigt att sitta där med ficklampan hela tiden. Jag har en krokstorlek 10 här, så jag börjar med 4 maggot på kroken för att se om det är mycket småfisk in och så. Det kan vara bra att veta lite grann. För att få en liten uppfattning om hur fort mäsk och sånt kan tänkas ätas upp. Tittar ni på flötet där så ser ni att det redan är fisk och drar i maggoten. Då är det väl antagligen massor. Jag ser ju på ytan också att det är småfisk upp och ploppar i ytan. Så att här är väl helt knökfullt med småfisk fortfarande. Det är nog riktigt små fiskar för jag lyckas inte kroka dem. Precis. Ni ser ju storleken här. En liten sarv faktiskt. Och vad jag kan minnas så fick vi inga sarvar när vi var 1985. Som ni ser så är det en svag vind från höger här så som trycker ner vattnet där och så. Och när det är en sån vind på ytan som drar iväg, om jag kastar ut nu och låter linan ligga kvar på ytan så kommer linan att bli som ett segel och dra iväg ner dit och då drar det med sig flötet. Och i regel så är det så att fisk i stilla vatten gillar inte när hög det här ner nedanför kant. Gillar inte när betet driver iväg. Så att för att få det att ligga mer stilla så sänker jag linan under vattenytan. Så att jag kastar alltså förbi där jag ska fiska. Sen sätter jag ner spötoppen under vattnet och vevar in till jag kommer till den platsen där jag vill att det ska vara. Då har jag sänkt, det är det som är bra med ett wagglerflöte för det är fäst bara i botten. Så då sänker jag ner linan under ytan och då kan inte vinden dra iväg med det. Sen kan det ju vara så, blåser det mycket så kan den här strömmen i ytan, den kan ju gå ner en bit och då får man sänka ner spötoppen ännu mer för att komma under den där ytströmmen. Jag vet Lars-Ove Berglund som var jätteduktig wagglerfiskare på 80-talet, en av de första som verkligen tog till sig wagglerfisket i Sverige. Jag vet att han hade några hemmagjorda flöten som var så här långa, wagglerflöten. Och bara för att få ner det, linan under ytströmmen för att flötet skulle ligga helt stilla. Kom det faktiskt bubblor bara ett par meter bredvid min mäskplats. Inte ett par meter, bara 1 meter bredvid. Förhoppningsvis kan det ju vara ett tecken på att det är större fisk på väg in. Så jag ska göra så här nu, eftersom det bara är småfisk som jag drar i maggoten hela tiden. Så ska jag sätta på 2 majskorn istället. Så det blir ett lite större bete. Så för förhoppningsvis har det i fred för småfisken. Och så kan det ligga där tills de större fiskarna förhoppningsvis tar det. Ja. För att ha det i fred var ju en lögn. De är och drar i det direkt. Men förhoppningsvis så tappar de intresset om en liten stund. Och så trillar majsen ner på botten och får ligga still där i väntan på att sutare eller rudor ska komma in och hitta betet. Så klockan börjar närma sig 8.
har varit ganska mycket bubblor på platsen, eller på platserna ska jag säga, för jag har haft både där och ute på huvudmäskplatsen, men inga vettiga napp. Tycker så mycket som det har bubblat här hittills så borde jag haft 1 eller 2 vettiga napp av allt detta. Så det är någonting som inte stämmer riktigt, känner jag. Så jag sitter här och funderar på om jag ska lägga mer lina på botten eller vad jag ska hitta på här för att vi ändrar så och ser vad som händer. Nej, detta börjar bli tramsigt. De borde ju ta det ju. Maggot funkar alltså inte som bete för småfisken tar det. Om det funkar med ett par maskar då. Det kommer det troligtvis inte heller att göra. Nej. De tar det också. Ja. Ni ser ju vad det är för några snyltare som är där. Så då är det majs som gäller som betar. Felkrokad såklart. Varför jag skulle loda in det med hjälp av blyhaglarna. Så felkrokar jag såklart fisken. Otroligt. Det är nästan ett skämt faktiskt. Finns utan felkrokad hona. Vi släpper i den så hoppas vi det kommer en som hugger på riktigt. Vad är detta? Va? När jag försöker loda djupet så tar de på tom krok. Trams. Nu är klockan 9:55 och än så länge har jag bara fått den där felkrokade sutan. De är ju på mäskplatsen som jag fattar inte varför jag inte får dem att käka. Jag har inte haft ett enda vettigt hugg där ute faktiskt. Så någonting är det som är galet här. Som gör att jag inte får dem. För de är där, de bubblar. De simmar fram och tillbaks där. Men det blir ingenting. Ser ni, det bubblar precis in till flötet där. Otroligt frustrerande att jag inte kan få dem att hugga. De är ju där. Nej, jag gör så här för att spara batterier i kameran. Så släcker jag ner nu. Och så återkommer jag om det händer någonting. Helt otroligt, men jag felkrokar precis ännu en fisk. En stor fisk. Troligtvis en sutare eller en karp, för det var alldeles för stort och bara gick iväg. Drennan Visiwag. Perfekt att sätta sån lystopp på faktiskt. Riktigt trevliga flöten måste jag säga. Nej, jag stänger ner här och sparar batteri och ser. Det borde komma en fisk förr eller senare. Så, god morgon. Klockan är nu 4:10. Jag vet inte vad klockan var när jag släckte ner eller la undan grejerna och slumrade lite grann. Kanske 12:30 eller något sånt. Men sen mer ska jag ut lite majs, lite hampa där. Nu bubblar det friskt här i området. Så nu ska jag försöka ge mig på det jag inte klarade igår. Nämligen att fånga en fisk. Bubblar du alldeles in till flötet, ja.
efter många om och men så satt den äntligen där. Oj. Ja. Prick 2 kilo. Ja. Inte en sekund för tidigt. 2 kilo prick sutar. Fin. Så nu släpper vi den så ser vi om det kommer fler. Det enda jag inte fattar riktigt är varför tar det så lång tid innan det nappar. Jag fiskade hela kvällen igår och bubblade jättemycket. Precis som nu. Jag fick ingenting. Och så nu så nappar den helt plötsligt. Kvart i 5 nu klockan. Bubblorna precis innanför flötet där. Oj, såg ni? Napp igen. Ibland när fisken är och rotar så där så smäller de till innan med skärten eller så rör flötet sig. Så att man ska inte ha för bråttom. Ni ser nu bubblar det precis där flötet är. Borde det ta ju. Klockan har blivit 5:30 nu. Och fortfarande mycket bubblor, en del fisk uppe i ytan och vänder. Mycket sutar faktiskt. Men jag kan inte få dem att nappa. Jag fattar inte riktigt detta. Varför de inte tar det. De är ju på platsen. De är precis där flötet är. Eller flötet är precis där de är. Men jag får inte någon napp. Jag är faktiskt lite konfunderad här varför jag inte får nappen. Det är något fel jag gör som jag inte kan riktigt lista ut. Jag har prövat att lägga mycket lina på botten. Jag har prövat att fiska precis över botten. Men då är det så mycket småfisk som tar det. Jag har prövat med andra beten. Skicka ut en mask så får jag bara småfisk. Skicka ut maggot för småfisk. Majs är det enda som får vara ganska i fredag. Ännu en 2 kilos. Ja, det var sutar nummer 2. Den här morgonen. Men med tanke på hur mycket fisk det har varit på mäskplatsen så kan jag inte vara nöjd med 2 stycken. Borde jag haft 10 stycken känns det som. Så mycket fisk har det faktiskt varit där inne. Nej, så inte helt nöjd.
kom nummer 3 faktiskt. Ja, upp med dig nu. Här ser ni de här bukfenorna, de går ända bak till analöppningen. Så det är en hane detta. Strax under 2 kilo också skulle jag tro. Här kom en. Till sist. Och med den här karpen på 4,5 kilo så tackar jag för mig och det här avsnittet av Reliving My Fishing Diaries. Jag hoppas ni har tyckt det var kul och att ni hänger med även i fortsättningen. Så glöm inte tryck prenumerera och gilla om ni har tyckt det här var bra. Så ses vi i något annat program här. Tack, hej!